Välkommen till dagens lektion. Hittegods. Alba har tappat sin plånbok och kontaktar Hittegods i Stockholm. Han försöker samarbeta med medarbetaren genom att ge detaljerad information om plånboken för att ta reda på om den har hittats. Lyssna noggrant på samtalet mellan dem flera gånger. Försök att lära dig nya ord och uttryck. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Välkommen till Hittegod Stockholm. Hur kan jag hjälpa dig? Hallå, jag tror att jag har tappat min plånbok på bussen. Ja, vad bra att du ringer. Kan du berätta lite mer om plånboken? Ja, absolut. Det är en svart läderplånbok med ett litet hål i hörnet. Inuti har jag ett körkort med mitt namn, några kreditkort och lite kontanter. Okej, så det är en svart läderplånbok med ett hål och ditt körkort ligger inuti. Vilken busslinje åkte du med och ungefär när? Jag tog linje 73 från Slussen till Hammarbyhöjden. Ungefär 3:00 i eftermiddags. Okej, vi får kolla upp det. Kan du ge mig ditt fullständiga namn och personnummer? Ja, självklart. Det är Alba och mitt personnummer är 98754321160. Tack. En stund bara, jag måste bara söka lite. Ja, jag har faktiskt hittat en plånbok som matchar din beskrivning. Den hittades på busslinje 73. Åh, vad skönt. När kan jag hämta den? Du kan komma hit till vårt kontor på Klara Östra Kyrkogata 6 mellan klockan 9 och 17 på vardagar. Ta med dig legitimation. Tack så mycket. Jag kommer dit så fort jag kan. Varsågod, ha en fin dag. Lyssna igen och anteckna nya ord för att öva senare. Välkommen till Hittegod Stockholm. Hur kan jag hjälpa dig? Hallå, jag tror att jag har tappat min plånbok på bussen. Ja, vad bra att du ringer. Kan du berätta lite mer om plånboken? Ja, absolut. Det är en svart läderplånbok med ett litet hål i hörnet. Inuti har jag ett körkort med mitt namn, några kreditkort och lite kontanter. Okej, så det är en svart läderplånbok med ett hål och ditt körkort ligger inuti. Vilken busslinje åkte du med och ungefär när? Jag tog linje 73 från Slussen till Hammarbyhöjden. Ungefär 3:00 i eftermiddags. Okej, vi får kolla upp det. Kan du ge mig ditt fullständiga namn och personnummer? Ja, självklart. Det är Alba och mitt personnummer är 98754321160. Tack. En stund bara, jag måste bara söka lite. Ja, jag har faktiskt hittat en plånbok som matchar din beskrivning. Den hittades på busslinje 73. Åh, vad skönt. När kan jag hämta den? Du kan komma hit till vårt kontor på Klara Östra Kyrkogata 6 mellan klockan 9 och 17 på vardagar. Ta med dig legitimation. Tack så mycket. Jag kommer dit så fort jag kan. Varsågod, ha en fin dag. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill ha fler samtal på svenska. Hej då!